Det är halva våningen här. Det är halvvåningen. Ett och ett halvt entréplan. Vart du död förut? Jag tryckte larmsignalen. Det lät som fan. Jag satt ju på taket den jag. Det lät som en gammal BV. Ja, men det är bromsarna på lilla motorn här uppe som lät. Bottenvåning, entré. Lugnt, den är godkänd. Tillverkningsår 2004. Av Hissen AB. Entrévåning. Det är ju väldigt. Vad är det? Maskinrås.